Hej och välkommen till Dual Digi med extra med mig Figgen. Jag och UFO tänkte ta och sätta igång en liten livestream alldeles strax. Så ni kan följa mig och UFO där på twitch.tv/DualDigiGamingExtra. Länk finns även i beskrivningen. Vi kommer streama ett par timmar och troligtvis så blir det Minecraft på den nya världen. Glöm inte att följa heller mig på twitch.tv. Så kommer jag fortsätta och streama där så ofta jag bara orkar, hinner och har lust. Som sagt, det kommer bli ett par timmar vi kör. Vi siktar väl på att köra fram till 10 ikväll. Så att häng med!